Okay. I have an announcement to make. Since I don't really have any followers here on YouTube, I will start posting my TikTok content, which is in Swedish. So you'll be hearing my regular voice. Som låter så här. Så. Ja, vi kommer börja posta våra TikToks, vilket inkluderar TikTok-pruttaren och lite annat. Sådär. Jag ska bli en svensk YouTuber. Kul. Ja, vad var det jag ville säga. Tack för mig. Tjena, tjena.